Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens lilla nybörjarvideo. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra en steg för steg hur man gör ett half cut crease. Det här är någonting som ni har bett om väldigt väldigt länge. Och när den här lilla busen kom hem till mig idag, som är sommarpaletten ifrån Färg, så tänkte jag att det här blir ett perfekt tillfälle att gå lite mer pedagogiskt och se om vi kan lära oss att göra ett half cut crease. Ett half cut crease är min absoluta favoritsminkning. Det har ni sett på Instagram om ni följer mig där. Det är det jag gör absolut oftast och jag tycker det är så jädrans fint på både mina ögon och på många andra. Den här lilla badboyen vill jag börja prata om lite bara. Den här har jag fått i pressutskick så att jag inte betalat några pengar för den, men det här är inget samarbete. Superfin palett. Det här är en perfekt palett om man bara vill börja dabba in i lite färg. Så jag tycker verkligen att det här är en bra grej. Den är länkad här nere om ni är sugna på den. Men någonting som jag vill prata om mer när det kommer till färg. Förra året så läste jag makeupartist på makeupstudion i Göteborg. Ni vet att jag har varit extremt nöjd och liksom glad och allting med hela utbildningen. Och jag har tänkt att göra ett... Först var tanken att jag skulle göra ett halvår efteråt, en plan på, du vet, berätta hur det har gått och så vidare. Men jag har bestämt mig för att göra det i sommar, för att jag tänkte då åka och besöka makeupstudion när jag har flyttat till Göteborg, vilket vi gör andra helgen i juni. Så bara så ni vet det, så kommer en sån video. Så har ni några frågor som ni vill veta om makeupstudion, så lämna dem här nere. Och jag pratade med Sandra som är deras PR, eller så här, hon sköter marknadsföringen för makeupstudion och färg. Och hon sa det att det finns fortfarande platser kvar i både Göteborg, Stockholm och Malmö till kursen som börjar 19 augusti. Jag tänkte säga januari, men augusti. Och det är ju den kursen som jag började på för ett år sedan. Jag har också sett, jag vet inte om det är helt confirmed, men jag tror det. Jag tittade lite på hemsidan här dagen. De har utökat makeupartisten jättemycket. De har nästan dubblat timmarna som man får och så. Skitbra tycker jag. Vi fick lära oss jättemycket, men mer tid är alltid bra. Men jag vet inte så mycket om det, jag bara läste det. Men jag ska inte tjata om det här så jättemycket mer. Ni vet att jag älskar färg. Har ni några som helst frågor så skriv dem här under. Så vet inte jag dem, så kan jag fråga mina kompisar på färg om det är någonting ni undrar över. Men nu tänker jag att vi ska leka med den här lite och vi ska lära er att göra steg för steg ett half cut crease. Okej, men då kör vi igång. Jag har redan gjort det ena ögat som ni ser. Det här med ögonskuggor är väldigt individuellt. Det sättet som jag gör betyder inte att det är enda sättet att göra saker på, men det här är liksom det enklaste sättet för att ni ska komma igång och leka med både skuggor och olika typer av skuggor och olika färger och sådär. Jag har använt, eller kommer använda, P. Louise Base. Det här är en kladdig bas som stannar kladdig. Det betyder alltså att skuggor kommer inte glida på riktigt så smidigt som om det är på en torr bas, men de kommer bli pigmenterade direkt så att du slipper att jobba med dem lika mycket. Och sedan går du alltså in och bländar kanterna. Så jag kommer lägga, ni ser ungefär hur mycket det är nu på mitt lock. Och sedan bländar jag in det både med pensel och finger. Man måste jobba med ögonskuggsbasen lite för att den ska sitta fint på ögat. Det ska inte vara ett för tjockt lager och mycket annat. Och det är väldigt viktigt tycker jag att man har en ögonskuggsbas för att... Annars kommer inte skuggorna hålla hela dagen, hela natten, allt vad du ska det till. Så jag tar helt enkelt lite ut av den här primern på mitt lock och bländar ut den. Penseln som jag använder är Sigmas Concealer Brush F75. När jag har spridit ut den så klappar jag med borsten. Man kan även göra detta steget med fingret. Det är ganska fint för då värmen utav dina fingrar kommer att göra att den fäster mot huden ännu bättre. Så man kan gå över med fingrarna lite grann. Den här basen stannar då kladdig, vilket betyder att jag kommer vilja jobba från de mörkaste färgerna till de ljusaste. Och vi använder inte jättemycket borstar och inte jättemycket skuggor. Man kan gå in med betydligt flera steg mellan dessa för att göra fler övergångar, fler färger till exempel. Men jag gillar de här tvåstegsmatta eller vad man kallar det. Och det är det som vi kommer gå igenom idag. Jag börjar med att använda min absoluta favoritborste. Det här är Sigma E25. Det är en platt borste som har fluff. Nu har jag använt den här precis så det är lite produkt här i. Det är otroligt bra både för att packa på och blända utan att det blir väldigt stora områden. Och det tycker jag är den bästa penseln på marknaden för det här. Det finns flera andra märken som har liknande och jag har flera liknande som jag brukar använda, men Sigma E25 är min absoluta favorit. Så
Så jag kommer då börja med den här färgpaletten som jag pratat lite om i introt. Det här är alltså Färgs nya sommarpalett. Super super fin. Om det är någon speciell färg som man tycker är lite extra tjusig, så säljs de ju individuellt. Och de här är ju då, de nya här nu är ju, nu ska vi se här, magnetiska. Ja, nu får inte jag ut dem, men de är magnetiska. Så nu kommer jag helt enkelt packa på penseln ganska rejält, slår av lite extra produkt. Sedan kommer jag att börja packa på den där jag vill ha det mesta utav det blåa. Och det är alltså i ytterkantet utav ögat. För att mätta den här kladdiga ytan också, så klappar jag på försiktigt. Jag är inte för hårdhänt, utan jag ser till bara att man mättar det här blöta, eller vad man säger. Och jag går inte för långt upp, för att vi vill ha utrymme att blända sen, så att det blir en mjuk övergång. Alla dessa tekniker går med vilka färger som helst, inga konstigheter. Jag valde bara de här för att ni vet att jag älskar färg, och jag är så mycket inne i de här lite mer pastelliga färgerna just nu. Så jag jobbar framförallt i ytterkant. Det hade kunnat vara en mörkbrun om man vill ha det så. Jag kan gå in lite längre på locket om jag vill, men jag går ungefär halvvägs in på locket. Man kan också blåsa ut det så att det går ut lite mer längre ut vid brynet, men jag vill hålla den ganska inne vid ögat, så jag lägger helt enkelt den blåa bara på den ena halvan på locket. Sedan när det inte är speciellt mycket produkt kvar på borsten, då börjar jag gå över kanterna lite. Och eftersom det är en kladdig bas, så kan du absolut börja att, vad ska man säga, svepa lite. Men jag brukar tycka om att bara klappa lite i början. Den kommer mjuka upp kanterna lite snabbare då, tycker jag. När jag har blandat den blåa kanten innan jag ska lägga på nästa färg, så ser jag alltid till att gå in en gång till med det blåa, så att det fortsätter att vara ordentligt blått. Men nu går jag inte hela vägen upp, för då är den liksom obländad igen. Utan jag vill bara se till att den är lika klarblå på locket som jag vill att den ska vara. Sedan med samma pensel, jag har bara slagit av den lite grann, så går jag in med den här bubbelgumsrosa. Jag plockar på produkt, slår av lite grann. Sedan kommer jag klappa precis över kanten av den blåa. Och det gör ingenting om lite av det blåa liksom göms. Utan det är mer själva att det ska bli en fin övergång, så går jag först över kanterna då. När jag har tryckt fast det, så ser det ut någonting ungefär så här. Med andra ord, inte supersexigt. Men sedan vänder jag bara på borsten precis som jag gjorde tidigare och bländar lite. Väldigt försiktigt, man vill inte ha produkt, eller oftast inte i alla fall, hela vägen upp till ögonbrynet och inte för långt ut. För då blir det här utblåsta, och det kan vara jättefint. Men det är inte vad jag tycker är ett klassiskt half cut crease. Utan jag håller mig framförallt så. Sen blandar jag också in den rosa när jag håller på hela vägen in. Och det är ju för att sen vill jag lite att det rosa ska synas när jag har skärt ut creaset liksom. Jag tycker att det är viktigare att gå fram och tillbaka snarare än att göra cirkulära rörelser på det här steget. För att annars är det lätt så att det blir väldigt utblåst. När jag har bländat den rosa lite grann så att den inte längre är lika skarp, så går jag in med en fluffigare borste. Jag tänkte att jag skulle visa er skillnaden på mina två favoritborstar. Det här är min absoluta favorit, det här är Sigma E40. Det är en stor, väldigt stor, fluffig borste. Och sen är det här Sigma E38, den här som är lite kortare. Och den är precis samma form, men den är lite lite mindre. Här får man själv avgöra hur stort ögonlopp man har, hur stor yta man vill att det ska blåsas ut på och så vidare. E40 är min favorit för att jag har ganska stort liksom lock här. Att jag vill gärna ha liksom blända ut mycket på en gång. Men för sakens skull ska jag använda E38 idag. Och då går jag nu, jag har ingen extra produkt, jag kanske tar, du vet, så här, jättelite, bara för att jag inte ska slå bort så mycket produkt, utan jag vill ju blända den liksom. Och då går jag precis, precis på kanten. Jag flyger inte iväg för långt bort, utan jag bländar uppe på det rosa. Inte så att det flyter iväg över hela ögat. Var inte oroliga om man slår bort eller liksom bländar bort lite utav pigmentet. För att du kommer ändå, du kan gå in med mer färg. Det är bättre att ha för lite färg än för mycket färg. För att om du tar för mycket och inte ger dig chans att blända, så är det väldigt svårt att få bort det sen liksom. Så jag fortsätter, det här är det steget som tar absolut längst tid. Sedan kan jag ta samma borste, och nu får man vara lite mer försiktig. Sedan kommer jag gå in med det blåa. Jag tar inte super mycket produkt, slår av. Sen går jag precis där det blåa är. Och sen trycker jag uppåt. Med andra ord, jag lägger produkten på det blåa, inte på det rosa, det som är obländat. Och sen bara trycker jag hela tiden uppåt. Pa, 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 pa.
Och detta är ju för att jag inte vill tappa för mycket av det blåa när det rosa kommer. Om man hade velat detta, nu är det här ett steg för steg, lite nybörjarstyle, så kan man också om man vill gå in med en mellanfärg här emellan, kanske en mörkare rosa eller en lila emellanåt för att få ytterligare en, vad ska man säga, ett steg till på själva nyanseringen. Men jag tycker att när man gör det här så kanske man inte har jättemycket tid alltid, man vill bara ha en snygg ögonlook out the door. Då tycker jag att en mörk färg och en ljusare funkar bra, för de kommer liksom blända ihop fint som det är liksom. Nu har vi snart gjort det som jag tycker är svårast, att få en snygg blend i ytterkant. Nu liksom kan vi tänka att vi fokuserar på ytterkanten, vi har bländat mycket, vi har byggt upp pigmentet. Pigmentet är vad det är. Och nu ska vi göra själva concealer-stampen liksom. Och det jag vill säga här är att det här kommer funka olika bra på olika ögonformer, precis som alla ögonlooks. Men det jag verkligen kan rekommendera är att titta rakt fram när ni bestämmer hur långt upp. Om ni tittar på den här sidan som är klar, om jag tittar rakt fram nu, det blir lite neråt för er, så blir det, jag vill ju liksom att det ska synas hela tiden. Så jag kommer att ta en platt borste. Jag kommer använda denna som jag använde till min ögonskuggsbas förut. Det här är alltså Sigma F75. Andra bra penslar till dessa, det här vet jag att många frågar om nämligen, är 305 från Linda Hallberg. Den är riktigt bra. Och sedan gillar jag också den här som är MAC 242. Och det här är den syntetiska versionen då, som jag tycker funkar bättre med krämer då än puder. Men nu ska vi skära creaset. Jag har börjat med att lägga ut concealer på min hand för att jag inte ska få färg på själva, alltså när jag börjar stampa sen. Den här är liksom lite blå, och det vill inte jag ha i min concealer som jag sen använder i resten av ansiktet en annan dag. Vilken concealer som helst funkar. Mina enda tips när ni väljer vilken concealer ni ska använda, det är att de inte ska vara för kladdiga, och den ska inte vara för matt. Utan ett bra mellanting är en vanlig concealer liksom. Men om ni vet mer att ni tycker att någon concealer är lite väl torr eller lite väl kladdig igen, så kanske välj något mellanting. Jag tar concealer, jag har ganska mycket på handen, jag kommer absolut inte använda allt det här. Jag jobbar in ganska mycket produkt i penseln och sen målar jag av lite, för jag vill ha ordentligt med produkt, men jag vill inte att det ska bli kladdigt. Sedan brukar jag helt enkelt bara börja måla ut det här. Och det här är så svårt att ge något tips om hur ni ska göra. Jag använder en blandning mellan att dra penseln och klappa. Och det här får ni själva känna, men ni kommer få se hur jag gör. Så då tar jag penseln och börjar med att bara lägga den så att jag får lite produkt. Det här är en ganska stor pensel. Det finns betydligt mindre platta borstar om man känner att man har ett mindre öga till exempel. Sen tycker jag att ni ska tänka på att ni vill att lite ögonskugga ska finnas kvar ovanför det ni har skurit. Är det så att när ni väl har skurit själva cut creaset då och det inte finns någon ögonskugga kvar, då kan man alltid försöka fixa det efteråt. Det är lite pilligt men inget omöjligt. Så att oroa er inte för det, sätt själva cut creaset så högt som ni vill och försök att tänka till nästa gång att man kan blända in skugga lite högre liksom. Jag har gjort det här så många gånger att jag vet på ett ungefär vart jag vill ha den. Annars rekommenderar jag att göra lite på varje öga så att de blir ungefär likadana. När vi har kommit ungefär så här långt, jag har inte bländat kanten, jag har inte plockat bort någon överflödig produkt, ingenting, utan den är vad den är. Då börjar jag alltid med att ta mitt lilla finger. Har man en naglar så kan man ta någonting annat, en torr borste eller tops, vad som. Men jag brukar alltid ta bort överflödig produkt och det blir ganska mycket, och den drar jag bara av på min hand. Sedan bara så går jag över den här, inte hela vägen ut i kanten, man vill inte förstöra den skarpa linjen som man gjort. Behöver man lite ny produkt så tar man lite grann ifrån handen. Och sedan går jag över här på kanten och jag blandar mellan fingret som har produkt på sig och den som inte har det. Och sedan bländar man då kanten, för man vill inte att det ska vara en skarp linje, eller det vill inte jag i alla fall, utan jag vill att det ska vara en fin och bländad linje. Och nu, bra att jag gjorde det misstaget, nu ser ni kanske, jag hoppas det i alla fall. Jag ska ta en pensel och peta med. Jag kan ta den här lilla som jag tänkte använda till problemet. Ser ni här nu att jag råkat lägga lite concealer här uppe i själva där jag har bländat, och då tänker jag poop. Då tar jag en penselbrush, det här är Sigma E30, vilken som helst liten borste går bra. Jag har lite utav det blåa bara. Och sen bara smackar jag det på själva misstaget. Och det är samma sak om man råkar gå ut med concealern lite för långt, så är det absolut inte något problem. Om jag tittar mot mitt andra öga, bara så här nu, så ser ni att jag har gått ut lite längre på det här ögat och inte det. Och det är helt enkelt för att jag har gjort det klart. Då går jag in lite med den blåa, jag börjar längst ut och stampar på färg.
Och sen drar jag lite inåt. Kanske stämpa lite med fingret. Och lite produkt. Och där ser ni då att det är en ganska välbländad. Om man har flera färger i sitt crease, säg att du har blått, en mörkare blå, en lila och sen en rosa, vilket man absolut kan, men det är lite överkurs för en steg för steg som jag nämnde innan. Då kan man nu också blända in lite ut det här så att det blir samma blend här uppe som det är på locket. Det tycker jag är jätte, jättefin touch, men det är ingenting som behövs. Sedan då går det att göra på tusen olika sätt. Om man vill göra ett vit cut crease eller ett väldigt, väldigt ljust, då rekommenderar jag er att ni tar en tops med någon typ av makeup remover någonting och ta bort allt det här nu där ni har skärt. Och sen lägger ni lite ny bas så att det inte är, alltså den här basen är liksom lite blå hela vägen in för att man har klappat emellan. Vill man inte ha det så får man ta bort produkten nu. Har man ett glitter etc. så kanske man inte vill ha ett för tjockt lager innan man lägger glitterglue och sådär. Men jag ska göra det som är absolut enklast och jag kommer använda highlighter bara. Och det är, nu ska jag ta brett pensel. Jag tar bara highlighten som jag tänker använda på mitt ansikte sen. Ett skimmer vilket som, den här färgpaletten hade inget skimmer i sig. Och därför så tänkte jag att jag tar bara ett. Jag tar en platt borste, det här var den jag pratade om från MAC innan, 242. Och tar helt enkelt highlight och lägger på hela ytan. Som jag nu då har skärt ut. Man kan ha glitter, man kan ha skimmer, man kan ha ingenting, man kan ha matta skuggor, man kan ha bara basen, man kan sätta det med puder. Jag gillar när det är lite skimrigt. Sedan i kanten bara så tar jag lite ut av highlighten bara och går över för att jag vill ju återigen ha den där mjuka kanten. Alla de där grejerna går att göra med en pensel, men eftersom jag inte har några långa naglar just nu så går det utmärkt med fingrarna som jag tycker är det smidigaste sättet. När man känner sig nöjd med blenden så är man nöjd. Jag har lagt till lite glitter i min själva båge. Det här är ett jättebra sätt om man tycker att bågarna, alltså själva cut crease bågarna är lite ojämna. Mina är lite ojämna, men mina ögon är också extremt olika för att jag har ett mycket högre pannben eller vad man kallar här och mitt ögonbryn, ni har säkert tänkt på det under tiden att mitt ögonbryn går väldigt mycket upp så här, så mina ögon är väldigt mycket olika tränade. Så att mitt kommer inte synas på samma sätt att de är lite olika, men de är nästan alltid det. Jag tar en glitterliner, det här är Heavy Metals glitter i färgen Catcall ifrån Urban Decay. Och den målar jag då längs hela linjen. Och här kan man då välja att lägga den på själva cut-creaset, på linjen eller över linjen. Och vill man då korrekta något så kan man göra det nu. Mitt tips är bara att linjen inte ska vara för tjock, för då ser det slarvigt ut. Och det är okej, men om man vill att det ska vara den här riktigt professionella looken så lägger man en tunn linje och är väldigt försiktig så att den blir väldigt rak. Och sen brukar jag alltid sitta lite bakåtlutad medan den där har torkat. Nu när den här eyelinern har torkat så kommer jag sätta på en annan frans. Och idag använder jag Lia Hanna Lashes i stylen Amber. Och anledningen till att jag valde den är för att jag tycker att det är väldigt fint när de är utåt. Alltså när fokuset är på ögonskuggan utåt så tycker jag det är fint att ha fransar som även går utåt. För det verkligen ger en sån här uppåt utåt effekt som jag tycker är jättefint. Men jag ska gå och göra klart mitt ansikte och sådär. Och sen så pratar vi lite till. Så nu är jag färdig. Jag vill bara säga det att jag la lite ut av det rosa bara under ögat och sen är det bra. Jag satte också på ett läppstift som jag älskar, vad ställde jag det? Det här är Färis läppstift i Barcelona som jag använder så ofta. Det är så himla fint. Det är som en lite mer neutral rosa. Jag hade gärna haft något lite mer skrikigare idag, men det var här det blev. Så jag hoppas att ni lärde er någonting. Har ni några som helst frågor som sagt om makeup studio, om färg eller om half cut creases, så lämna dem ner i kommentarsfältet så lovar jag att göra mitt bästa för att svara på dem. Jag har också länkat alla borstar, alla produkter, allting som jag använt nere i beskrivningen. Så jag hoppas ni tittar där om det är några frågor. De är alltid reklamlänkar för övrigt så att ni vet det. Jag har inte så mycket mer att säga. Jag hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig att titta på, att ni har lärt er någonting. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!